Välkomna till Gårdspodden. Linda sitter här på Träkvista fritidsgård. Det är den 20 maj, det är kväll och med mig i studion har jag fältassistenten Och ni får varsågoda att få presentera er själva. Hej! Vad kul att vara här. Jag heter Sofia. Och jag heter Carolina. Trevligt, vad kul! Jag hade bättre bättre kommit hit för att jag tycker det är bra om ni kunde berätta lite matnyttig, om man säger så, matnyttig. Ni ska ju inte stå och laga mat, det är inte så jag menar. Men lite bra information för vårdnadshavare och eh, ungdomar inför sommaren, någonting som man kanske kan tänka på. Precis. Vi tänkte dels börja med att prata lite om vilka vi är, för mm. de som inte vet det. Det är bra. Ganska många har träffat oss ute tror jag, mm. eh, eller i skolor, lite mer när det inte var corona överallt. Mm. Men eh, vi är tre fältassistenter just nu. Så det är mm. jag, och Carolina och så Maria som har jobbat här längst. Mm. Som de flesta av oss känner. Mm. Precis. Och vi ligger under socialtjänsten. Det är vi. Och under familjeteamet på öppenvården. Precis. Och vi finns för ungdomar i kommunen. Vi är liksom till för att röra oss ute där ungdomar finns. För att man kan prata med oss. Vi kan hjälpa då ungdomar att vägledas till andra ställen. Till exempel ungdomsmottagningen. Eller andra ställen. Vi sitter ju också mm. uppe på ungdomsmottagningen. Där vi har kontor. Ja. I samma byggnad då? Precis. Nere vid vårdcentralen, vid centrum. Ja. Exakt. Okay. Mm. Vid kuratorerna och mm. barnmorskan. Precis. Så det mm. gör vi. Och annars så brukar vi oftast vara igenkännande på kvällen tillsammans med våra fina klubbar. Exakt. Goda klubbor, ja, vilket oftast brukar vara ett litet Lock och mut sätt att prata med ungdomar. Exakt. Det är jättekul, Nej. för att de tror att jag jobbar mer för de kommer jämt Linda, har du klubbor? Det är det inte jag. Det är fältarna. Det kan vi också prata om, vi ska särskilja fritidsledare och fältassistenter. Man säger så här, fritidsledare jobbar för att göra bara aktiviteter, mm. mm. en rolig fritid, och ni är mer som trygga vuxna. Eller hur vill ni Och lite säga? mer förebyggande ja. jobbar vi också. Ja, vi förebyggande. Ja. Och, förebyggande. Mm. Ja, precis, och vi gör säga. främjande, vilket ja. betyder på att vi jobbar inte förebyggande. Främjande Nej. är att, det, att det, man ska lära sig saker och, ja, och lite sådär. Men mm. vi jobbar ju förebyggande. Precis. Men vi samarbetar ju ibland. Exakt. Det är, ja, ja. Det är alltid kul att träffa er. Ja. Och få komma ja, till gården. Och... och det är alltid roligt att se hur många ungdomar som trivs här. ja Ja, det har det... vi har också fått anpassa oss efter corona som sagt. Men vi har ju kört mycket digitalt mm. och det har faktiskt varit ganska bra. Ja, ni har varit väldigt mm. poppis. Vi mm. har sett att det, var det väldigt jätte... många mm. på era streams. Mm. Verkligen. Mm. Imponerande. Ja, men lite information då som man kanske ska tänka på då. Precis. Det ska vi säga är att vi kommer ju jobba i sommar. Mm. Större delen av sommaren. Och vi kommer också ha sommarpooler ute i sommar. Mm. Liksom mm. förra sommaren. Mm. Så det kan vara bra att veta. Vi vet inte exakt hur det kommer att se ut än, men håll koll på vår Instagram, mm. Fältgruppen Ekerö. Mm. Eh, det kommer säkert upp på kommunens hemsida också. Mm. Eh, lite mer exakt vilka tider och datum, mm. men de kommer också vara ute hela sommaren. Mm. Men kommer det... sommarpollerna då vara alltså som förra året, att de gör aktiviteter eller är det att de kommer fälta mer? Det kommer vara en blandning som det ser ut just nu om vi har förstått rätt. Mm. Projektet är fortfarande i utformning men huvudsyftet blir att de kommer vara ute fler kvällar än vad framförallt vi kanske är ibland. Mm. Vi vet att ungdomar rör sig, ibland är ön så stor och det är många. Alltid trevligt att träffa ungdomar. Mm. Så det kommer vara en liten blandning, mm. troligtvis. Mm. Precis, och sen lite allmän information. Då har delat upp det lite så att både eh, har en del till ungdomar och en del till vårdnadshavare. Mm. Så tänkte vi först lite till ungdomar generellt, att eh, ni ska ta hand om varandra. Om det händer någonting, så eh, lämna inte varandra ensamma om det skulle Precis. vara någonting. Mm. Att liksom vänta vid bussen eller ja, om något skulle hända. Smsa varandra när ni kommer hem. Precis. Ni kan sen ha, ha koll på varandra. varandra. Men sen också att ni kan ta hjälp av oss mm. och andra vuxna ifall mm. det skulle vara någonting. Så ni behöver inte vara själva i. om det skulle vara någonting eller ni känner er ensamma eller något händer eller någon har druckit eller någon, mm. ja, någon gör sig illa eller ja, det kan vara massa grejer som mm. kan hända. Mm. Eh, att be om hjälp. Och... Eh, ibland kan det vara jobbigt att höra av sig till föräldrar eller vårdnadshavare. Eller då mm. kan man alltid sticka in på fritidsgården och knacka på om det är öppet. Mm. Eller ringa mm. oss som vi jobbar, eller polarna. Eller någon annan vuxen. Mm. Mm. Så, det är tips att liksom, eh, ta tag i någon. Ja, och våga. Våga fråga och be om hjälp. Och så finns vi här. Mm. Eh, det är inte så att vi inte vill att ni inte ska ha roligt. Men vi vill också att ni är trygga. Exakt. Och att ni mår bra. Verkligen. Mm. Och sen är vår erfarenhet också att liksom människor vill hjälpa varandra. Mm -hmm. att också att, apropå att våga ringa föräldrar mm. och vårdnadshavare och så, så, de flesta blir bara glada att man ringer. Så mm. var inte rädda heller att kontakta. Många, många ungdomar säger ju så här, nej men gud ring inte min pappa, han kommer döda mig. Precis. Och sen så kommer pappan till slut och så är det världens gulligaste, varmaste kram Exakt. som ungdomen får. Mm. Och det så, har vi sett så många gånger. Så att mm. Jag tror ofta att man är mer rädd att ungdomar är mer rädda än vad, vad verkligheten är. Verkligheten är, ja. Föräldrar och vårdnadshavare är ofta glada, alltså, mest glada för att... Att de ringer, ja, jag. Och att det och visar de lite tillit och lite trygghet också, mm. tror jag. Att man känner att nu vågar jag ringa min förälder eller någon vågar ta tag i det. Precis. Och sen mm. är det, det alltid kan, mysigt att se. Det kan man ju säga till vårdnadshavaren också, liksom, att ha den dialogen mm. eh, med era ungdomar, att säga till dem Vet du vad, jag vet att du ska ut idag och sådana men vad som än händer om du behöver min hjälp, så ring. Mm. Exakt, och även mm. om du tror att jag kommer bli arg så kommer jag inte bli det. Kommer inte bli det? Nej. Och det kan ju vara så, jag kan förstå att en förälder vill ta en diskussion så småningom om det är någonting, ja. men att det viktiga är att, att ungdomen kommer hem mm. och liksom att mm. allt blir lugnt och tryggt. Mm. Och sen kan man ha en diskussion dagen efter eller senare. tänker jag mm. mm. Och för de som känner att de inte har en förälder eller vårdnadshavare att vända sig till, då tänker jag att Tänk vilka andra tycker vuxna har ni runt omkring er? Mm. Mm. Kanske finns det en faster, en vän till familjen att vända sig till. Eller till exempel om vi skulle vara ute och man själv känner att nej men jag vågar inte ringa, då kan en fältassistent ringa föräldern och vi kommer först och så ser vi hur läget är. Det finns olika vägar men jag tror att det viktigaste är att man vågar. Mm. Och man kan alltid och, använda oss. Liksom, ja, Fältassistenterna alltså sa att vi, vi var tvungna att göra det här. Det kan ja. man även till andra ungdomar. Ja, om man någon uh, gång känner grupptryck mm. eller så. Mm. Och så känner man så här, fan de här, de vill att jag ska var kan man, röka på, mm. åka iväg och mm. snatta. Eller jag vet, mm. någonting som man bara känner mm. så här, jag vet inte om jag vill det här. Mm. Då kan man alltid säga så här, Sofia Fälter, hon är så himla jobbig, hon sa mm. att jag var tvungen att ringa henne. eller mm. att jag inte, ja, mm. Ni får alltid använda oss liksom. För sånt, för att en vit lång absad. i sådana lägen funkar Verkligen. alltid. Ah. Det mm. finns alltid därför det är så. Mm. Eh, och sen eh, tänkte jag på det här med att det är bra att ta det i trafiken. Ah. Alla ungdomar. För att Tänker även om, du på moppar eller ah, a ja, Allt möjligt. Ah, Dels ah. för att eh, även om ni är försiktiga så finns det andra som kör. Ja, alla möjliga som kör <gallt>. på olika sätt. Och även inte menar någonting. Att so saker kan ju hända mm. liksom. Mm. Man, blir, man är lite ouppmärksam och det kommer ett djur på vägen eller man kanske är lite många i, i, I bilen, bilen ja. eller någon uh, moppe är trimmad eller och åker mm. lite snabbt. Och... Vi har ju sett att saker har hänt på öarna mm. och vi, det är så himla Onöd. jobbigt att se och ja. onödigt. Ja. Så att uh, det är bra. Det har jag ni, också sett här en fredag när jag åkte hem. Det var en A-traktor och jag körde 70 under, det var 70. Och det kommer en A-traktor med triangel och blåser om mig i full fräs. Säkert 90 kilometer i timmen. Mm. Och det kan ju vara instickare till föräldrar, det har jag verkligen. på nästa mm. listan, men är ja. att hålla lite koll på bilarna, för det är också ert ansvar. Mm. Tack ja. Jag. ja, verkligen. Ur era barns. Hur fort era barns fordon går. Mm. Ja, också att era barn och ungdomar rör sig i en trygg miljö också. Mm. Och där ingår, tänker jag, EPA och även... Vad är det de har med? Andra? A -traktorer. A -traktorer, A -traktorer, -traktorer, A, var, ja, traktorer. Ja, traktorer. Det är e EPA när jag var ung, kommer mm. jag Eller det gjorde det förut. Mm. Ja. Men. Mer? Har ni någon ja, till, ja. Dels att det är ungdomarna bara generellt så ser vi fram emot att träffa. Mm. er ännu mer, för det brukar ju ännu, ännu mer ungdomar på, ju varmare det, brukar... det blir, ju varmare mm. märkte det är när det är ännu varmare Absolut. att träffas mm. på stränderna och på andra ställen. Jag tänker även nu när ni får ta emot några fler, i alla fall äntligen, mm. så brukar vi ju veta om att det rör sig mycket ungdomar kring fritidsgården, mm. även om de inte alltid är inne. Och det har vi saknat och märkt också, att de börjar mm. hänga här igen, runt mm. omkring. Och vi har saknat er. Mm. Verkligen. Mm. Nej men det, det har vi, vi, det var ju jättetufft att sänga kan jag säga. Alltså man tyckte, ja, det var det för det. vi gjorde mm. digitalt så är Vi är ju tvungna att göra meningsfull fritid fortfarande. Så att, mm. Och nu är det en arbetsplats runt omkring också. Så att, men vi får ju ta in nu på vardagarna upp till 55 personer. Men på fredagar så måste man föranmäla sig. För att vi har annars ett tryck på 100-150 ungdomar och det är inte corona safe. Nej. Så att det är därför vi gör en anmälan på det här då. då. Mm. Men det är ändå fler än åtta. Det är ändå fler mm. än åtta, ja mm. precis. Så att det, det är bra. Men det är ja, men det fortfarande är tvätta det. händerna och sprita händerna mm. och hålla avstånd som gäller. Man hänger med sina vänner och inte samlas trätt i en soffa liksom. Precis. Så så är det. Mm. Men vi kommer ju öppet då fram till, ja, strax efter ja, skolan, skolavslutningen. Och sen kommer det komma lite ungdomsevent mm. på sommarlovet de första veckorna. Mm. Eh, sen har jag inte riktigt koll på hur det ser ut om det är några vänt sen precis i slutet av eh, innan skolorna öppnar. Alltså, vad är det då? Vecka 32, 33 vet jag inte hur det ser ut. Mm. Eh, eller jag kommer inte ihåg, men jag ska väl. <laughs> Men all information finns ju också på Instagram. Men just er Instagram, det var alltså... Fältgruppen Ekerö. Mm, fält Fältgruppen fält Falt Ekerö. Fältgruppen Ekerö. Faltgruppen Ekerö. <laughs> Ja, som en ja. allt, Gruppen Ekero. Ja, på Instagram. Så ja, där uppdaterar ni allting. Det finns kontaktuppgifter och allt möjligt där. Och där finns ja, telefon precis. i bion där så ja. finns också våra två telefonnummer. Och mm. där kan man också DMa mm. man vill. Precis, där kan man DMa och ja, kontakta mm. oss på mm. hur man vill. Mm. Så det är bra. Eh, vi har ju också en Facebook-sida mm. men det vet jag att det är inte så många ungdomar Nej, är Nej, det är mest vårdnadshavare som tittar. Generationen äldre. Som har ja. den. Och där... Som du tänkte på där, kan vi ju säga om vårdnadshavare att det kan också... Ibland så kan man vara osäker också igen vad man ska dra gränser kring hur länge ens ungdom får vara ute eller om man misstänker kanske att någon tar droger eller någonting. Och då har vi också öppen öppenvården och familjetiden något som kallas för råd och stöd mm. dit man kan ringa. Och jag vet inte hur många på Ekerös på föräldrar och... eller vuxna, det kan vara en anhörig också som ringer och utnyttjar det. Men det finns faktiskt och det kan vara bra att veta. Mm. Mm, och Där kan man också höra av sig till oss fält om man vill liksom just ha hjälp. Att så här, jag vet inte vad jag ska göra mm. med min mm. ungdom. Jag försöker prata, men det här och det här mm. händer. Så hjälper vi gärna till, både att prata men också att och, och hjälpa vidare. För det finns mm. ju hjälp att få. Man behöver inte vara själv i, i mm. det. För det kan vara, det kan vara trixigt ibland med, med relationer i stort, men också relationer mm. med ungdomar. Ja, och sen så är det ett ständigt flöde, tänker jag, på hela tiden nya organiseringar, ny om organisation och system och allting. Och det kan vara svårt att hänga med. Tänka mm. ja. och då finns Så det råd och stöd, och vart kunde de hitta den? Var det på Ekerös hemsida? Jag tror eller? att man kan googla Ekerös hemsida, era. råd ja. och stöd. Ja. Annars kan man gå in på er sida eller kontakta er och ja, fråga. Kan vart och er till. Mm. Och sen kan ju även vi och ungdomsmottagningen hjälpa till om man till exempel vill ha kontakt med alltså Novahuset, eller centret mm killfrågor. Det finns ju mm. väldigt många andra organisationer att arbeta med om man känner att sitt barn kanske inte faktiskt känner sig bekväm, tänker jag, att sitta med en kurator. Mm. Men det tycker det är skönare att smsa mm. eller skriva via en chatt. Mm. Och sådana delar har vi också mm. på kontoret och delar med Precis. oss mm. Men sen generellt så tycker vi att vi vill skicka med föräldrarna att de ska lyssna på sina ungdomar och mm. prata, kommunicera och ha tålamod. Mm. Eh, visa omtanke och mm. kanske ibland ta hjälp också av andra Eh, vuxna mm. eller yngre vuxna. Eller om man, mm. Ibland kan ni låsa sig i en relation. Mm. Och då kanske det är bra att som, prata med en fältare. Kan, kan du snacka lite med? Eller, mm. eh, med min dotter eller son eller annan mm. person? Så, mm. ja, att man ska, ja, kommunikation vill du trycka mm. på. Och visa omtanke och kärlek. Liksom, att ibland kan man visa... Ibland så kanske man inte visar kärlek på samma sätt när man är 15 Nej. som man gör när man är vuxen. Han min 13-åring gör inte det längre. Nej, Nej. <laughs> och det kan vara, kan jag förstå att det kan vara lite jobbigt ibland, mm. som det, men det är bra att tänka på det. Så att man ger och ger och ger, och förväntar ingenting tillbaka, Nej. de älskar dig, du behöver inte höra det. Man får tänka sig att man är en trygg vuxen och förstå att de älskar en, för att man är ens deras förälder. Exakt. Och jag tror att är du en trygg vuxen så brukar de, tenderar de i alla fall att komma tillbaka. Ja, det har i alla ja, fall jag ja. gjort till mm. min mamma. Om man jämför mot för jag var 13, 14. Precis. Nu saknar jag henne. Det skulle vi kunna ha i ett ja. annat poddämne, ja. hur var era relationer med... med... <laughs> det blir <laughs> nästa avsnitt. <laughs> <laughs> ja. Ja. Nej, sen generellt bara till, till vuxna så är det, får ni gärna vara ute. Mm. Mm. Var för ute många ungdomar ja. säger ju att det, alltså, att det är tryckt att det är andra vuxna ute. Mm. Och bara, om ni tar en promenad med hunden så gå förbi någon strand mm. eller... Mm. Och gärna hälsa på ungdomar som går förbi. Mm. Alltså att, mm. Verkligen. Bara visa att ni är där. Mm. Du behöver inte ens vara, ni behöver inte känna ungdomarna heller, utan det kan bara vara liksom att... Mm. Det, ofta känner sig ungdomarna trygga. Det du du räcker med att går dit och mm. säga hej hej, mår ni bra? Mm. Eller är allt bra? Precis. Eller ingenting? Liksom. Alternativt bara ja. röra sig i närheten mm. och bara visa mm. att här, här går vi också. Mm. Vi, ser, vi ser er. Mm. Precis. Mm. Ja, men det låter som jättebra information. Har ni något mer ni vill tillägga eller något som ni tänker på? Eller jag skulle säga, har ni något koll på hur det ser ut med drogläget ute på ja, alltså, det... Jag har inte någon jätteuppdatering, utan som jag har förstått det så har det följt... Maria, vår lilla expert, över tyvärr frånvarande här nu. Mm. <laughs> men vad jag har förstått det som, så har det följt ungefär som i, i innerstan, i mm. Stockholms stad, utan mm. att det har... Alkoholen har minskat och mm. drogerna går upp. Mm. Man har sett några spår, om jag kommer ihåg rätt i huvudet, så har det ökat lite bland flickor. Mm -hmm. Och det kan vara svårare att uppmärksamma mm. ibland med flickor, mm. eh, och prata om. Eh, men annars har jag förstått det som att det håller sig ungefär som det har gjort som innan. Som det har gjort förr? Precis. Ja. Som det ser ut nästan i nästan hela Stockholmsregionen. Det ligger långt ja, så... ut i Tullinge, kan jag säga. Ja. Ah. Här kan det ju ibland mm. vara svårare att upptäcka i och med att man, man rör sig det finns, det finns så stora ytor och mm. det, är inte, det är inte lika samlat kring kanske centrum Nej. som det kan vara vissa andra mm. mindre ställen. Mm. Men det kan man också säga som bra information för vårdnadshavare och föräldrar är väl att Mini-Maria sitter också hos ungdomsmottagningen mm. på tisdagar. Mm. Precis. Så sitter mm. de där. Och där är det ju det är ju alltid mm. ungdomar på besök. Mm. Där också som vi... Mm. Så att om man ska summera det här så sa ni först i ungdomarna, då var det så här, våga be om hjälp mm. och ta hand om varandra, mm. smsa varandra. Eh, vårdnadshavare, föräldrar, om ni behöver så finns det råd och stöd här ute pekar det. Man kan också kontakta er på Instagram och fråga, eller kontakta er och fråga vart de kan vända sig. Ja, och sen så var det om man har ungdomar som man misstänker har tagit narkotika, är det alkohol också på Mina maria Nej, det är narkotika. Mm. Så kan man kontakta Mini-Maria som är uppe på tisdagar. Mm. Som finns också i, i samma hus som vårdcentralen här nere vid brandstationen. Precis. Mm. Och då kan man kontak kontakta oss också om, om vi ska mm. bidra ja. information eller förklara något. Och så. Mm. Precis. Ja, men det kanske var allt då. Mm. Ja. Mm. Tack så mycket. Säg säger vi hej då till våra lyssnare. Mm. Hej då!